det dags igen. 20 januari ser ut så här. Snö och kallt. Där borta så har någon backat upp den här bilen också. Jag lämnar av de där chaufförerna som har varit. Jag tror ni jag skulle säga lekt, man har tömt bilen. Ja. 4-5 minusgrader här. Så var den innan. 42. Det är det ju inte här. Titta här ska ni se. Man här kan ni se att det är grusat också. Grusligt tänker ni. Men det måste vara grusat här. Så ser det ut. Ja, ni får hänga med. Det är skit. Whatever say. Troliga backen. Ja. Ja, nu vända vägen. Ja, ni ser här. Här har ni... Ja, det kan ni vid det här laget. Ja. Men jag säger ändå. Restaurangen är där inne. Här vill vi se nu. Börja se i alla fall. Kontor. Och så har vi den här bilen här borta. Titta, man har glömt han i jultomten också. Ja, ja. Han får stå där till nästa jul då. Titta här inne folk bakom, det vill man inte prata gärna. Vi får se om gul jacka är här som vi kan. Nej. Det är också bara att han hade en rop. Han som tömde bilen. Upptiden. Titta. Så ser det ut. Ja, kan ni se lagret? Grejer överallt.